är Sirius 4 och är baserad i Göteborg. Vi fyra spelar i olika sammanhang musikaliskt och har musicerat mycket tillsammans genom åren. Och har känt på senaste tiden att vi skulle göra någonting tillsammans där vi hittar gemensam nämnare för vårt konstnärskap och musik. Och då blev det Sirius 4. Musiken i videon har jag och Joel skrivit, men vi alla är kompositörer så det är väldigt kul att kunna spela varandras musik. Det som slår mig med den här gruppen är att det finns en öppenhet, att vi har ganska få pekpinnar när det kommer till att musicera, att fokus ligger verkligen på att spela tillsammans och ha kul egentligen. Vi jobbar just nu med vår debutplatta där vi har kompositioner från samtliga i bandet.